Här fick jag en väldigt trevlig av en konstnärinna som heter von Malmborg. Och hon har gjort en teckning av mig. Hon gjorde en sån här I'm one of a kind grej. Och de har skrivit här så här: hej, tack för ett trevligt samtal och tack för sist. Det här är ett one of a kind projekt som jag berättar för dig, va. Jag har, och sen så har hon gjort, så de har tänkt på en person i 100 dagar, höll jag på att säga. Det har hon inte gjort. Hon har tänkt på en person och sen så har hon målat då en teckning här med applikationer här. Och idag ska vi prata om teknik inom konsten, och då passar det här bra. För det här är en så kallad blandteknik. Här då så har vi papier-mâché, kan man väl kalla det. Alltså blött tidningspapper som är gjord i relief. Och sedan under det så, och det ska ju då här återspegla en filt som hon har på sig. Och sen så är det en eld som brinner här. Och då så står det här att hon har kallat den här one of a kind-teckningen till min räkning då för Keeping Warm. Och det var ju trevligt. Och den är gjord 2014 för Brillo-venissagen här nere. Och så här enkelt kan det vara att göra konst. Är det inte så här man börjar när man gör konst? Jag tror det. När jag gick i konstskola i alla fall så var det aldrig på den här nivån vi började. Utan på den här nivån började man ju ungefär när man var i 5-årsåldern eller 7-årsåldern eller någonting. Man fick ett gult papper och en krita och do your best. Och det är svårt att bli konstnär då. Jag vet inte om samhället egentligen vill ha så många konstnärer, för de är ganska krångliga. Men tekniken inom konsten är ju helt utlagt på att vi får möjlighet att använda. Därför att en konstnär, den kan ju inte låta bli att skapa konst. Det är ju inte så att den skapar konst för er skull eller min skull. Den skapar konst för att den inte kan låta bli att skapa konst. Och i det här fallet så var det som fanns att tillgå för de här 100 personerna. Och jag var nummer 92 av de 100 personerna där den här gjordes. Och då tar man det man kan och det man har. Ungefär som en bra kock kan få ihop en god soppa på en spik. Och tekniken inom konst kan man ju säga börjar vid kritan på stenen. Eller ristningen. Och sedan går den vidare mot pergament kanske, mot läder. Och sedan mot tidigt papper. Sen mot duk, eller igen skinn. Och sedan till skulptur och sten. Och sedan till gjutning och gips. Och då har vi även bronsgjutning av metaller. Och sen efter det så har vi konstruktion. Det vill säga att man svetsar ihop och använder verktyg på ett helt annat plan för att göra sina konstverk. Man använder flygmotorer för att spraya ut färg. Man kastar sig lianer för att göra släpspår. Och det finns massa möjliga sätt att göra. Jag tror han Herring, va? Är det han som har gjort de här hajarna i bad och så vidare. Så att numera så går ju konsten till att vara installation oftare kanske än en direkt avbild av någonting. Man brukar falla för en teknik. Jag gör det i alla fall. Jag faller för metalliska skulpturer. Motsvarande den här kan man visa. Den här tycker jag är roliga. Den här liten skulptur till exempel. Jag faller även för modernistisk konst som den här. Känner ni säkert igen, det är Tintins raket. Och det kan vara leksaker och det kan vara skulpturer i form av sönderskurna fioler och annat. Fernandes Armand i det fallet. Så att vad man tycker om är inte så viktigt, utan snarare varför man tycker om det. Fundera på det och sen kan ni fråga mig och mina värderingsmän på westlingvärdering.se.